13-dagen är här och med en bandymatch gick Motala mot blås ut i Allsvenskan. 3-3 efter första halvlek. Hampus Nilsson i för målvakt har varit bra i den här matchen. Kristoffer Sandell. Kristoffer Sandell går igenom och spelar till Patrik Spångberg som skjuter. Och det blir hörna. Jajamän. Johan Thorsson. Målet kan rädda och så retur. Ågren var nära och så kommer August Kindvall. Och det blir ny hörna. Ja. Erik Ågren, Patrik Spångberg och Oskar Davidsson målskyttar för IFK i första halvlek. Han hade 3-1 men blåste ut, kom tillbaka starkt i slutet av halvleken och gick upp på 3-3. Nu står matchen och väger lite. Lätt snöfall, så det är bra förhållanden för bandy då. Patrik Spångberg som slår in hörnan där till Lukas Blom, men skjuter i ruset. Det är Olle Nordlund, Lidron Eifson. Sandell som spelar vidare till Johan Riddarström som spelar till Jonas Eriksson som skjuter. Målvakten räddar. Blås ut från Vänersborg alltså. Han har lite gamla Gripen och Vänersborg spelar i laget. Här kommer blåsa ut. Hampus Nilsson räddar friläget från Robert Majborn tror jag det var. Långt utkast från Hampus Nilsson mot Olle Nordlund. Libron som är uppe. Men det bryts. Olle Nordlund spelar Erik Ågren. Ågren. Inte kan gå igenom på frislag mot sig. Jag återkommer.